På måndagen flyttades en 70 meter hög containerkran från Skåneterminalen till Västhamnen. Anledningen till att vi gör detta, det är ju dels att vi stärker affärerna genom att vi bedriver containerverksamhet på en terminal. Nu har vi ett antal transporter mellan terminalerna. Och sen kom det ett gyllene tillfälle att den ena kranen som fanns på kaj 906 i Västhamnen, den hade överskridit sin tekniska livslängd med drygt 25%. Så av säkerhetsskäl så bedömde vi då att det var rätt tid att ta den ur drift. Och samtidigt öppnade sig möjligheten här att flytta containerkran 20 till Västhamnen på den här kajen 906. Västhamnen har genomgått en förändring med nya ytor, och med den flyttade kran 20 blir containerlastandet mer effektivt då den kan lyfta två container samtidigt. Men att flytta kranen var en operation som både har tagit tid och kostar. Vår planeringstid har varit 2 månader, och när man väl har detta på plats så handlar vi upp detta, och en sån här operation, den kostar drygt 5 miljoner, lite pluskanten, men det har jag inte sett sluträkningen ännu. Men själva operationen att flytta kranen, det gör man på en enda dag. Förutsättningen är att vädret är gynnsamt, det får inte blåsa mer än 10 meter per sekund, och prognosen på 24 timmar ska vara avtagande. Och det gör det då att när detta är på plats, och man ska också ha bra siktförhållande, så under en dag flyttar man och sätter den på plats på Västhamnen på kaj 906.